Jag tittar ner fortfarande och säger, fan, avlagar min livet. Det är bara, tyvärr, vi har ingen alarm. Hörru du, jag ska förklara för dig. En alarm, jag låter som Ali Risa. En A-lagar... Fan! Försvinn! En A-lagar med ni. Jag kan försöka dra upp... När lokala talanger har gått till riktigt väl att de börjar köra under kring Sverige och andra klubbar så vill jag Simon gärna dra upp de hit till Sander Fandi. Så det är en kille som har hjälpt oss lite med klubben också och som är en jävligt rolig kille, skön kille, är från Uppsala. Sin varm, varm hemmapublik. Applåd till första gången på scen, Ville Solstedt! Tack, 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 Adil. Som sagt, jag hjälpte till lite med klubben. Adil lovade mig, han sa så här, han bara, hjälper till och sätter upp affischer så får du köra nästa gång. Det sa han för 2 år sedan ungefär. Tro mig, jag har satt upp affischerna för ikväll också. Och det känns, det är riktigt så här rockstar-liv att sätta upp affischer med sitt eget namn. När jag kör, det är typ som att man gillar sin egen bild på Facebook. Jävlar. Ja, härligt. Som sagt, Ville Salstedt heter jag. Jag är 19 år. Så att jag är inte 20 kan man säga då. Absolut. Det är så här, min farsa, när jag var nyfödd så sa han, ah, min son, han kommer bli hockeyproffs. Nu står jag här lång, smal och dricker öl på en scen. 19 år. Tja. Applådera om ni har varit i Gävle, så vi får uppstämningen här. Det är så här, Gränby är uppdelat, som vi ungdomar säger, vi säger white side och black side. Man kan ta vissa som har Ikea-påse som tvättpåse, vissa som har Lidl-påse, ni förstår. Sverigeflagg, balkongen eller paraboler. Ja, men ni förstår vad jag menar. Och det var så faktiskt att om man ska passa in på den vita sidan, då ska man spela hockey, så känner jag. Och som sagt, ni ser hur jag ser ut. Jag har ju inte hockeyspelar kroppsstorleken, helt enkelt. Så jag tyckte att jag vill ändå bli populär, så att jag blir typ draftad till the black side. Och det gillade inte min mamma, så gå in i black side, det är typ som att gå till Mordor, för Sagan och ringen. Alltså det är helt sjukt, men jag börjar umgås med mycket invandrare där och ja, och vad sådär. Och mina föräldrar de sa såhär, gud, i alla fall min mamma, gud, du låter ju som en turk när du talar. Använder såna där ord. Du måste börja läsa böcker och få ett bättre svenskt ordförråd. Vet du vilken bok hon köpte till mig? Jag är Zlatan. Tack. Så... Nu går jag runt och typ... Nej, absolut. Ska jag säga, jag tycker mitt språk blir mycket bättre. Ni märker ju själva. Ja, tack. Så. Vissa tänker olika. Men jag jobbar på McDonalds. Jag tog studenten nu i somras. Ja, jag kallar mig som kock. Står så på Facebook. Kock på McDonalds. Nej, men som sagt, McDonalds. Jag står ju också i kassan där. Och om det är något jag hatar, det är när personer kommer in och hittar på egna menyer. Som sagt, invandrare kom in och sa, Schumannen, lange blattemeny. Och jag och ni på McDonalds, jag är osäker. Blattemeny. Han bara, mannen, lange blattemeny. Jag bara, nej tyvärr, jag vet inte vad det är. Han bara, mannen, en blattemeny. Det är 2 cheeseburger om vatten. Aha. Men sen, jag trodde jag får börja driva. Och häromdagen så kom det in en dvärg. Och beställde lilla meny. Så jag bara, nej, sluta driva. Boom! Rakt i fritösen. Nej, men det är faktiskt tjockisar jag hatar mest. Har man tjockisar? Nej. Nej, men det är tjockisar som jag hatar mest som kommer in där och knappt kommer in. Bara... Det tror jag... Ja, men jag har typ så här matrester i här under kring från gårdagens besök. Jag kom på ett smart sätt som man får bort tjockisar från McDonalds. Man tar lite vatt som man har på krogen. Och säger, upp, upp, upp. Har inte du fått i lite för mycket ikväll?
Ta två varv till huset, sant så. Tack. Yes. Härligt, härligt. Det är så roligt också, häromdagen, jag giggade igår i Stockholm och så åkte jag i tåg. Och så satt jag bredvid en tjej som precis hade flyttat till Östermalm. Och så pratade, bara för att hon hade flyttat till Östermalm, så pratade hon. Och hon jobbade på bordell. Östermalms tjej som jobbar på bordell. Så jag, det var så jävla fucked up, så jag frågade såhär, jaha, tjänar man bra då som bordell? Men hallå, det är pappa som betalar. Fan alltså. Ja, det är härligt. Nej. Nu fattar man. Ville Sahlstedt, en varm applåd för Ville. Nu har jag anpassat honom för riktigt, nu är det okej.